Hej allihopa! Nu är jag tillbaka med en till video. Ja, sista videon innan jag går och lägger mig. Det är 4 videos jag har filmat nu på natten. Ja, men då vill jag bara säga, vad vill ni se nu under 2020 på min kanal? Kommentera det, så vet jag det, guys. Så vet jag vad ni vill se nu under året 2020 som är här nu. Ja, men då, guys, kommentera vad ni vill se under detta och vill ni se sommarvloggar jättemycket, vill ni se mer badvideos, challenge-video, kanske. Vi får se hur det blir med den saken, challenge-video. Kanske inte många detta året. Då kan testa, kanske. Godis-video, något annat. Vi får se. Kommentera vad ni vill se under året, 2020. Julvloggar, Halloween-vloggar. Vill ni fortsätta se min skräckmånad? Kommentera det. Vill ni se julsar? Kommentera det. Så kan jag fixa det. Se om vi åker hela oktober månad med Halloween-videos det här året. Vill se om jag åker det igen. Och min skräckmånad. Och sen att jag har julvideos varje dag. För 1 december 24. Eller ska det hela december i år. Vi får se hur jag gör med den saken, guys. Vi får se. Då ser jag bara gilla, kommentera. Så hörs vi i nästa video. Det här var 4:e video för det här året. Tack för mig. Så jag bara gilla, kommentera, prenumerera. Se på ringklockan där så missar ni alla nästa video. Tack för mig. Ha det bra. Hej då.